Mysig julläsning för de yngsta barnen hittar man i böckerna Julen, vad är det? Av Laura Di Francesco och Jultröjan av Cecilia Heikele. I Julen, vad är det? Undrar det lilla barnet, vad är julen egentligen? Bokens vackert illustrerade uppslag visar med enkla fraser och tydliga bilder några av julens mysiga aktiviteter, dofter, smaker och känslan av gemenskap. I Jultröjan får vi träffa en utsatt liten katt som lever på gatan. När kattens varma tröja repar upp sig och blir en lång, lång ulltråd och katten märker ingenting, så undrar vi, hur ska nu katten klara vintern? Men då händer det något. Någon drar i ulltråden från andra änden. Vem kan det vara? Två jättefina och varma böcker om omtänksamhet och juletid.